I dagens lucka så vill vi berätta om ett stort steg framåt för att skydda hotade arter och våra hav. Det är ett 60 000 kvadratkilometer stort område kring Galapagosöarna som nu blir ett naturreservat. Detta betyder att en havsmotorväg kan man kalla det, som ligger inom reservatet, nu kommer skyddas och det kommer bli lättare för djur som hajar, valar, sköldpaddor, rockor, tonfisk och andra hotade arter att kunna ta sig mellan olika platser där det finns gott om föda för tillfället. Beslutet om att göra området till naturreservat kommer från Ecuador i samband med årets miljökonferens COP26. Därmed så blir det till exempel förbjudet att fiska i området, vilket förhoppningsvis ger många hotade arter en möjlighet att återhämta sig.